Ja, för att förstå vad en äng egentligen är så måste vi gå tillbaka ganska långt i historien. I det lite tidigare jordbrukarsamhället när man var väldigt beroende av djur i sitt jordbruk och därmed foder till djuren på vintern. Och då hade man ju hö då som foder och det var man ute och slog med lie på ängar. Och en äng var alltså då en mark där man alltid slog gräs och tog bort gräset, gjorde hö av det. Och sen ibland lät man korna gå på här efter att man slagit. Och det behövdes otroligt stora ytor med sån här ängsmark då för att få ihop foder till alla djuren. Så alltså en stor del av det gamla landskapet i Sverige, det var ju såna här ängar och med lite träd i, lite halvöppet och så. Och där man och det gjorde man ju då på marker som inte gick att plöja. Ofta var de lite för backiga, lite för steniga eller lite för sumpiga sådär. Så allt sånt slog man och tog tillvara på gräset. Sedan kom den här agrara revolutionen då med, där man kom på att man kunde så in ängs vissa kraftigt växande gräs och klövrar och så som där klövrarna drog ner kvävet till åkern. Så då började man mer och mer skörda sitt ängshö på åkermark istället. Och då försvann de här ängarna. De kanske blev betesmarker eller så växte de igen. Som den här ängen som är vår arbetsplats och den Östergötlands faktiskt botaniskt sett vackraste äng. Den här var egentligen helt igenväxt med träd när några inventerare hittade otroligt sällsynta växter och mycket sällsynta insekter här ute. Och beslöt att nu ska vi restaurera den här ängen. Sen dess har vi skött den i 8 år med lie här, 2,4 hektar. Och man ser verkligen hur ängsblommorna kommer tillbaka och så. Det som händer när man slår gräset och tar bort det, dels är det att själva det fysiska gräset försvinner, men man tar även bort näring. Och då kan man ju undra vad det är för bra då för blommor och insekter. Nu sitter jag här i vad som är precis motsatsen till en äng. Det här är en fältkant vid vår gård där gräset bara har fått stå och växa upp och vissna ner och växa upp och vissna ner. Och vad som händer då det är att all näring behålls här. Och det vissna gräset lägger sig alltid här nere. Och bara det här, själva förnan av det vissna gräset, det hindrar de här små ängsväxterna från att gro. Och eftersom det finns så mycket näring så blir det ett fåtal arter av sådana här högvuxna örter och en del gräs som går upp och gillar näring. Och de går upp jättehögt och det blir jättetätt här på sommaren. Och då kväver det alla andra ängsväxter som också gillar näring men inte kan bli lika höga. Ungefär så här såg det ut i vår allé upp till gården för 9 år sedan. Där har man slagit med maskin någon gång varje år på hösten och bara låtit allt gräs ligga kvar utan att räfsa bort det. Men sen har vi slagit nu i 9 år och sen räfsat undan gräset bara för att gynna ängsväxterna då. Följ med till allén. Så här är då allén som såg precis likadan ut för 9 år sedan som kanten vi tittade där borta. Men i takt med att jag har slagit gräset och hela tiden tagit bort det så ser ni att det här är samma art gräs som fanns där ute. Knylhavre heter den och den är inte alls lika mörkgrön och kraftig som där ute vilket innebär att den har mindre näring. Vi har alltså tagit bort näring härifrån i och med att gräset har försvunnit. Och här nere om vi börjar titta så finns det inte alls något så här direkt något gammalt gräs som ligger och täcker utan här börjar istället komma blommande smultron. Och här kommer en stor blåklocka, en planta av den. Och vitmåra och ja, det finns säkert 70 arter blommor i den här allén nu för tiden. En del har kommit själva, man vet inte var de kommer ifrån och andra har jag planterat eller sått in. Och lite senare här i juli så kommer den här remsan vara helt gulblå med både gulmåra och blåklockor och stora blåklockor och sådär. Så tidigare fram till 1930-40-talet så var de här ängsytorna liksom som en stor sammanhängande kluster över egentligen hela Sverige. Och då var alla de här ängsväxterna vanliga och den här mängden med fjärilar också som gamla människor kan bevittna att de har sett och som man kan se i såna här ängsmarker och andra insekter.
Nu finns de här små pärlorna kvar bara som små isolerade öar. Så insekterna och fjärilarna har svårt att sprida sig mellan varandra. Och det är också otroligt många fjärilsarter och växter som är starkt, starkt hotade som förr var ganska vanliga. Och det lilla man kan göra då som privatperson, det är ju faktiskt att ta in en liten del av det här gamla jordbrukarsamhället i sin egen trädgård och anlägga en äng. För att då får fjärilarna åtminstone och andra insekter ett litet ställe att vara på som är ganska naturligt för dem. Och samtidigt får du såklart en väldigt fin blomsteräng i din trädgård och lite motion med lien kanske. Så har du något litet parti i din omgivning som verkar ha varit en äng tidigare som nu står och växer igen, så börja slå det eller anlägg en helt ny äng i din egen trädgård, så hjälps vi åt att återskapa en liten bit av det forna ängslandskapet som fanns.